vara skyddsvärd. Född 1972 och jobbar som författare, översättare och dramatiker. Hon började 2010 med att skriva den lovande romanen Happy Seven. Sara Stridsberg blev belönad med det nordiska rådet litteraturpris. Och lite allmänt om henne. 2007 med romanen Dröm, faktiskt. Hon har även skrivit pjäser som Medealand och Valier Solanas ska bli president i Amerika. Hon har även skrivit pjäser som Medealand och Valier Solanas som jag nämnde innan. Hon är känd i övrigt. Ja, vad har hon då skrivit? Medealan, som jag nämnde innan, denna pjäs handlar om separationen mellan Medea och Jason. När Jason lämnar Medea för prinsessan Glauk, kung Kreons dotter. Därefter kommer hämnden så småningom när Medea bestämmer sig för att döda hennes söner och förgifta prinsessan Glauk. Och som ni minns, Valier Solanas ska bli president i Amerika. Denna pjäs handlar om att Valier är en känd kvinna som sköt Andy Warhol och skrev det kontroversiella skummanifestet Society for Cutting of Men. Men hon levde hela sitt liv egentligen till att vara prostituerad. Så vad var egentligen typiskt hennes skrivande då? Jo, hennes skrivande är typiskt där det är allt om det allvarliga, alltså lite blandade känslor som till exempel sorgset och ledsamt kan man säga. Vilket gör att Sara inte skriver som många andra eller författare dramatiker gör. Det är väl hennes sätt att skriva på. Molière, som egentligen heter Jean-Baptiste Poquelin, var en fransk teaterman. Han behärskade två konster. Som skådespelare visade han på att med komiska medel avslöja mänskliga svagheter. Som dramatiker visade han med avslöjande ironi all slags falskhet. Och vad har han då skrivit? Jo. Han har skrivit många hederdramer och ballettkomedier. Några stora verk han har gjort är Tartuffe, avslöjas den religiösa hycklans och uppkomlingsförmåga att behärska sin omgivning med sitt dubbelbottenspel, handlar den om. Misantropen, det handlar om portugisiska Alice hat mot mänskligheten. Han insisterade att hela tiden säga sanningen, oavsett om den skadar hans vänner och bekanta eller ej. Varför skrev han som han gjorde då? Jo, han skrev mycket hederdrama och ballettkomedi. Detta för att han var ansvarig för hovets teater. Detta ledde sedan till att han snabbt fick leverera dramatiska improvisationer för festligheter i Marseille. Thank you.
Texten är relativt typisk för fransk klassismen. Varför det? Jo, rummet, tidens, handlingens och perpetin. Så alla enheter, de finns med. Det finns också en anknytning och likhet till antikens litteratur. Språkbruket har alltid engagerat människan på våran jord. Och här i Sverige för vi ständigt en debatt kring hur man bör uttrycka sig. Svenska akademin fyller en viktig funktion för svenska språket. Och det kan jämföras med den franska akademin under fransk klassismen. En avspegling som man kan göra är där Tuffe tar med hjälp av sitt religiösa makt allt han ville. Att han vill ha, eller nästan. Detta maktutövande är egenskap som finns även bland nutidens människor. Vi kan följa många politiska spel. Och högt uppsatta ledare i hela världen som tyvärr arbetar som Tartuffe. Under den arabiska våren fick vi se ett tydligt exempel på nutidens Tartuffe. Nämligen Libyens diktator Mohammed Gaddafi. Tack för oss av Didde och Jeppe. Ha det.